några minuter fick Marie Fredriksson erfara för 2 år sedan när hon drabbades av cancer. I den nyproducerade dokumentären gör hon sitt första större offentliga framträdande sedan sjukdomen. Suddenly the change was here. Cold as ice, I'm full of fear. There was nothing I could do. I saw slow motion pictures of me and you. Det jag har gått igenom har varit så är så speciellt, alltså att jag, alltså jag är så otroligt tacksam över att jag sitter här. Jag är så glad för det. Blev sjuk så blev plattan blev någon slags tröst i, alltså att jag försökte liksom vara i plattan så mycket jag kunde, eller spela så mycket jag kunde, låta konstigt kanske, men lyssna på mycket musik i perioder för att få kraft. Bara gå igen lugnt och fint, så kan jag känna in, nej, där kan vi ändå bli inte något stress, inte något hets. Nej. Bara att du känner dig liksom nöjd. Mm. Men är det ingen mer ställen då som du ska tänka efter kritiskt? Alltså, jag skulle lyssna på det en gång till. Ja. Jag slår på det. Oskar, ska jag bara lyssna på det en gång till? Kolla här. Och så vänder du där på mig. Jag skulle ut och spela med Roxette. Och jag hade så mycket kul grejer framför oss. Det var bara... Ja, jag mådde jättebra faktiskt. Och sen då på eftermiddag eller på förmiddagen så skulle Mikael skulle jobba med en kompis och så sa jag vi ses lite senare, så jag visst. Så, alltså han var hemma på fortfarande och så. Och så typ bara han 20 minuter senare och sånt där, så började jag bara tappa synen på höger öga här. Bara försvann liksom. Jättekonstigt var det. Bara, vad är det som händer? Bara försvinner. Så låg jag tänkte lägga mig och vila ett tag liksom. Men sen minns jag egentligen inte så mycket mer än att jag hör Mickes röst, men Marie, hör man liksom mitt namn liksom, att då har jag alltså slagit mig så illa i huvudet för att jag får en sån ett epileptiskt anfall, så att jag är helt krossad och mår, eller krossad låter ju hemskt, det är så illa jag inte, men väldigt illa däran alltså. Och sen så var det ju bara ambulans in till Karolinska. Och så, ja, resten vet ni. Suddenly the change was here. Cold as ice and full of fear. There was nothing. Det var väldigt viktigt för mig att skriva om att jag blev sjuk, för att av den chocken i det. Så jag var, det är ju därför jag skrev den låten som heter The Change. Och
Det var ju förstås väldigt svårt, men det var en befrielse att kunna skriva om det. Och så jag känner att den säger liksom så mycket. Skitförbannad att jag blev sjuk, det är klart. Fan, jag vill inte ha en jävla cancer liksom. Vem vill ha det? Det är klart som man inte vill. Vi hade ju ett långt break i med Maries operation och behandling, medicinering sen. Och så att vi tog väl upp det här någon gång vårkanten 2003. Eller vintern 2003 tog vi upp inspelningarna. En halvtimme, ett halvår försenade. Och spelade in i perioder som, och skrev i perioder, för vi hade ju inte allt material klart då. Ett tag så trodde jag faktiskt att det kommer inte bli innan vi kommer lägga ner det. Jag kommer inte orka, kändes det ett tag. Så det var otroligt skönt när jag fick krafter tillbaka och fortsätta. Och i och med att jag kom igång igen så den ena gav mer och mer liksom. Alltså kraften blev bättre och bättre ju mer jag orkar. Så att det gav sig. Change was here. I took your hand. You dried my tears. Att alla vet vem man är, det är jag ju van vid. Men att bli sjuk i ett sånt läge, det var ju väldigt svårt. Och väldigt, vad ska jag säga. Det är ingenting du överhuvudtaget kan tänka i eller känna hur det skulle kännas. Eller, så att när det händer, så det är så makabert. Så overkligt. Vad jag tyckte var svårast var att folk har så dålig respekt. Det tycker jag är väldigt synd. Ni fick ju gömma oss för att de var ju, pressen var ju överallt. Sprang en massa folk. Ja, här har jag en man som har blivit vansinnig. Fick jag, det var ju frihet. Jag kunde inte gå ut med barnen för det var fullt med journalister överallt och fotografer. Folk som bara stod och väntade på att få en skymt av oss eller någon, en kommentar eller ja, av hur jag mådde eller hur var det nu. Wake up in the darkest part of the night when April snow is falling down. Nej, jag vet inte fan. Det känns inte hur man... Ta den igen.
Det är svårt för det är så, jag vill, det är så mycket man behöver andas. Jag ska försöka låta bli det. Jag vet inte så lätt. Så här går ju inte en skiva till. Man spelar ju inte in. Det finns ett uttryck som heter på liv och död. Va? Men vi har ju levt i det. Vi har ju levt med den här chocken under hela den här inspelningen. När man har stått och här inne, musikerna har stått och stämmer och man har stått och dealat med någon neurokirurg från Lund samtidigt. Och det har varit, det är liksom upp har inte varit upp längre och ner har inte varit ner längre. Allt har bara varit omkullkastat i ett totalt inre kaos. When April snow is falling down, after two bottles of wine. Det tog nästan ett halvår innan man riktigt började fatta vad som hade hänt. För jag var så blockerad. Men nu är det liksom, nu har jag kommit så mycket längre i mig själv och jag är mycket gladare, jag mår mycket bättre. Vilket har gjort att jag kan prata om sjukdomen på ett helt annat plan. Liksom. Och inte så... Det känns inte så jobbigt. Det känns rätt okej, faktiskt. Nu vet vi precis. Allting känns som det har blivit dubbelt så starkt, alltså, faktiskt. Och jag kan inte säga varför. Det är bara så. Det känns på något vis som att det värsta är över. Och det känns väldigt stort, alltså. Och jag kan inte... Jag är så glad att jag kan säga det. När vi började inspelningarna så hade vi ingen tydlig strategi för vad det här skulle vara, vad konceptet, om man kan säga det, på skivan var, om det fanns någon röd tråd eller om det bara var frågan om att ha kul och spela in låtar man gillar. Men när Marie blev sjuk så var ju helt plötsligt den röda tråden där. Att vi hade ett stort behov, både Marie och att skriva om det som hade hänt. Att man började skriva låtar igen långsamt och började skriva om vad som hade hänt. Började liksom skriva om det liksom i texter, i tystnad. Så började jag så, tror jag. Och sen började jag långsamt liksom sjunga liksom inom mig, för mig själv. Liksom. Och så kom det långsamt tillbaka. Så det har varit en väldigt skönt stöd, egentligen, musik.
Second Chance handlar om att jag får en andra chans. Att jag är med att jag blev sjuk. Så känns det som att jag fick en chans till. Att jag klarar det. Bra. Jag vet inte. Tycker jag var bäst hittills. Ja, det var det va? Ja, både den här och den innan. Då vet jag att vi har två bra slut också. Nej, jag tror det. Micke har ju, så från det att jag blev sjuk så har jag ju varit vid min sida hela tiden. Och stöttat och jag fattar inte hur han har klarat det så bra som han har gjort. Det är otrolig styrka som jag har fått av honom. Det är jag oerhört stolt över. Här blir alltid skönare. Mamma, Micke Borg. Mamma. Kul som 17 Kjell Andersson på hjärnan. Tänk på omslag och videos. Och Marie Fredriksson, det står Borgers tycker du? Nej, Fredriksson. Ja, Fredriksson. Det är artistnamn. Ja, så alla sådana här grejer är alltid Fredriksson. Ja. Borgers är mitt privat. Ja. Första gången Micke och jag träffas var det något av det häftigaste jag varit med om i hela mitt liv. Jag hade ju rest så mycket, men också sett. Jag hade varit väldigt mycket, rätt så mycket ensam faktiskt. Så det var ju helt otrolig upplevelse när vi träffades. För det var bara, kärleken var total. Och det gick bara som att knäppa med fingrarna bara så här. Så var det det. Och sen kommer referensen. Och då är ju din... Men då spar vi den. Som du sjunger. Ja, den behöver inte jag. Den behöver inte jag. Men det är, visst är det? Oh, jag vill spela. Alltså, så jag hade träffat honom någon gång så jag visste ju vem han var liksom sådär, men jag inte kände inte honom direkt så. Och på hotellet så kommer han där liksom bara och vi blev så glada av att se bara. Mitt inspelning och det är bättre att säga. Precis, berätta, vad helt fantastiskt. Så precis kommer du när jag säger det. Det var fantastiskt. Telepati. Ja. Går det bra? Ja, jättebra. Det har varit jätteroligt. När kommer de då? Ja, de kommer med en halvtimme, tre kvart. Okej. Okay. Ingen stress, alltså. Take your time för att vi kan latcha lite grann. Mm. Visst. Okej, okay. Hej. Hej. Va? Vilket? Ja, men det var ju nästan lite spökligt, eller hur? Take my time, oh, and I'll take anything for granted.
att den dagen, den var bara så här, det var som en, jag ryser förstår du, det var så en film. Och sen så på nästa, samma dag ja, på kvällen, blev vi ett par. Så det var snabba ryck. Kände att det var ju som att träffa sin rätta hälft. Som det här epoxylimmet och härdaren. Så det kändes ju fantastiskt rätt från början. Och sen så åkte Micke vidare då till Nya Zeeland på sin resa och så åkte jag hem. Men sen pratade vi i telefon på morgonen och på kvällen. Det är olika tider ju. Alltså de telefonräkningarna som jag hade. Jag ska inte säga hur mycket det var, men det var herregud. Det gick åt ett mycket del. Vi är så lika på, ta till exempel musiken. Där har vi pratar precis samma språk. Vi vet, förstår varandra exakt och alltid gjort med musik. Så där vet vi precis vad vi snackar om. Vi har samma smak. Det är så lätt när vi håller på med musik tillsammans. Det är bara naturligt. Kompositör man är gift med. Han är fruktansvärt rolig. Man kan också bli jävligt förbannad. Så det är skönt. Alltså det är liksom det är väl tydligt mellan oss. Skönt. Kan jag? Suveränt. Fantastiskt bra. Ja, att gå ut på stan och handla och vara själv eller vara folkstirran och så här. Det måste man leva med. Det är bara så. Annars kan du inte göra någonting. Du måste ju kunna ha ett normalt liv. Liksom. Du kan inte bara gömma sig någonstans till att gå ut. Marie, kan du bara flytta lite grann så? Där, topp. Där är bra. Så. Alltså när det hände, när jag blev sjuk då, och
då gick jag igenom så mycket behandlingar, så väldigt tunga, svåra behandlingar, och då blev det att jag tappade allt håret. Och det är klart att det var ju jobbigt, för alla tittar ju på en och så att man känner ju inte igen en riktigt, och man såg liksom sjuk ut, väl någon som, ja, kan många tro kanske, eller tycka. Men ja, jag tyckte det var rätt snyggt. Jag gillar ju kort hår. Så jag tycker faktiskt att jag tyckte jag såg rätt rå ut, tyckte jag faktiskt. Jag tyckte det var så jobbigt att tappa allt håret. Och sen kommer det tillbaka. Så att det är nog bara för jag har alltid haft så kort hår. Så att det har inte varit så no big deal. Ja, vi ska sitta här på East, ska käka lite och är på väg till Polar Studios där vi ska träffa Kjell Li, Dimberg, Åsa. Ja, det är väl dem typ. Och vi ska spela upp 6 låtar på plattan. Sen min första engelska solplatta, vilket är helt fantastiskt att jag har kommit så långt. Jag tycker det är jättebra. Framförallt så tycker vi ju förstås att det är ett mästerverk vi håller på med. Det är det. Mm. Vänta bara. Hej då. Alltså jag älskar ju liksom att sitta och spela lite stilla och fint med flygeln så där förstås. Men det har jag gjort så mycket, så jag liksom gör inte det egentligen så mycket mer. Jag sitter någon gång så här, man skriver en låt så där, men jag föredrar ju liksom att lyssna eller röja och sjunga med fullt ös och liksom mycket mer energi egentligen än vad jag gjorde förut. Så att egentligen tycker jag att min musikalitet har förändrats och blivit mycket, mycket råare. Den håller vi på med just nu. Kommer det bli lysande. Livsfarligt. Någonting som har varit tufft med sjukdomen, det är att jag har ju fått börja om igen och lära mig läsa. Jag har fått börja om igen och lära mig räkna. Så det måste jag träna på nästan varje dag för att överhuvudtaget kunna liksom hänga med. Så det är tufft. Man får börja om igen. Liksom. Men det kommer ju gå över, det tror jag, men det tar tid att göra det. En process. Barnen har ju hjälpt mig väldigt mycket. Micke har ju hjälpt mig väldigt mycket. Mycket. Och tack och lov alltså att familjen har varit så stark. Och det har varit min största styrka, helt klart.
Jag sitter ensam kvar. Jag sitter ensam kvar och hör vad jag tror. Vissla hallå. Det bästa var låter inte klok kanske, men det är att skrattet har jag kvar hela tiden. Det har haft kvar någonstans, även om det inte känns så ibland. Så kommer det där tillbaka, har liksom hjälpt mig att kunna skratta då och då igen. För även hur jävligt den har varit och hur dåligt jag har mått så har jag liksom kunnat komma tillbaka till skrattet. Känsla vad den borde vara. Jag är rädd för att inte vara omtyckt, rädd för att misslyckas. Annika Dopping erbjuder ett rikare liv och hjälper dig att återfinna lusten genom tankar, insikter och medvetna val. Ask yourself two questions. Who am I and what do I want? Ett rikare liv, torsdag 7:30 i TV4. Table in the Sun är jag otroligt glad för den sista låten som är skriven på plattan. Och den beskriver verkligen de här två sista åren. Så det känns som en bra avslutning tycker jag med den låten. Avslutning på plattan och ja. Så det känns väldigt bra att avsluta med den tycker jag. Table in the sun, it's all I want. Jag är i kontakt med Gud varje dag. Det är väldigt varmt, det är väldigt stort. Det var svårt när jag var liten för att min äldsta syster Anna-Lisa, hon omkom i en bilolycka. Och då var det väldigt svårt att förstå att Gud fanns. Så att det tog väldigt lång tid för mig att egentligen tycka om Gud. I och med det hände. Men så långsamt så blev jag mer och mer vän med Gud. Och nu så känns det som enormt stort, varmt, underbart stöd. Jag har ju alltid varit en rätt stark person. Så där. Jag är ju, vet ju vad jag vill och är liksom tydlig i mycket. Så där. Men i och med att jag blir sjuk så rasar jag klart den styrkan. Men det nu har gått över och släppt så kommer en ny styrka fram som jag aldrig har känt tidigare. Och det är helt makalöst. Jag vet inte var den kom ifrån, men den kom tack och lov. När jag blev sjuk så blev det så naturligt för mig igen att börja måla igen.
men inte akvarell utan kol, ja. Så det är det enda jag målar i. Och det passar mig perfekt. Jag var med kol så jag borde väldigt... Det går pang på rödbetan, det går snabbt, det går fort, det är häftigt att jobba med kol. Det, jag tycker om att sudda mycket med använda fingrarna mycket. Det är en häftig konstform tycker jag. I'm still cruising the seventh way. Alltså de här, alla de här ungdomsåren kan man säga, det är väldigt glada. Jäkla röj. Röj i tid, men skitkul. Så det, de tycker jag väldigt mycket om faktiskt. Detta är tidig vuxet faktiskt. Osäker. Otroligt osäker. Men Per hade ju sin fru Åsa. De hade ju liksom sin grej. Och jag var ensam. Så att det var, jag tyckte det var en tuff tid. Och liksom, eftersom vi reste så mycket. Och hade liksom alla mina polar och sånt jag hade hemma. De träffade jag ju aldrig eftersom vi var borta hela tiden. Och vänner och familj och sådär. Så jag var väldigt mycket ensam. Jag kände mig väldigt. Ensam, typ. Så att det var en period där som var jobbig, väldigt jobbig. Tufft för att det är två sidor som man ser. Där är jag frisk och där blir jag sjuk. Så det är två sidor hos mig. Och jag har alltid varit två eftersom jag är tvilling. Och här är det verkligen tydligt hur jag känner mig när jag blir sjuk. Suddenly the change was here. I took your hand, you dried my tears. Na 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 na. Det som var häftigt med The Change, när den kom, hela den texten, och så fick jag liksom en sån andlig känsla, oerhört andlig styrka. Och det var magiskt. Jag vet inte vad som hände, men jag har nästan aldrig upplevt något sånt, för det var som, jag vet inte, det var en annan värld bara. Så det var så tydligt allting, jag bara skrev texten. Skrev låten, det gick väldigt fort. Och så att efter så var jag så här, kändes som den här inte gör, det är någon annan som har skrivit det här. Så det var lite så flummigt faktiskt. So we shine on a new clear day. Det finns ju en låt som tagit mig fram till nu nästan att kunna lyssna på överhuvudtaget, och det är The Change. Framförallt den här med symfoniorkestern. För att den text Marie skrev och melodi, det sammanfattar så mitt i prick hur jag kände också när hon blev sjuk. Still we wonder. Ja, alltså det var så, det är liksom så
två sidor hela tiden. Det är liksom en otrolig, otroligt tufft och jobbigt. Och sen så är det liksom ändå att man är så jäkla tacksam över att man lever. Så det är... Det är jobbigt när folk tycker synd om det. Samtidigt som man tycker det är underbart när folk bryr sig och liksom undrar hur, verkligen hur man mår och liksom, så man inte är rädda. Så man kan prata om cancern och liksom, utan att bli livrädd. Liksom. Alla vet ju det. Det står i alla tidningar. Det måste ju leva med det. New red roses. Det gick att sjunga igen. Liksom. Det var otroligt skönt. Alltså. Jag trodde ett tag inte skulle funka alls. Faktiskt. För att det var så speciell... Den glädjen att det kom tillbaka. Alltså, det var så stort. Så att det... Då blev det så. Jag kom åt öronen. Men det är sån styrka i det här. Alltså även om det är svårt så är det så otroligt mycket styrka. Och ja, det är fantastiskt. Så jag liksom, ska säga det. Det känns som att det kommer liksom bara glädje. På något underligt sätt nu. Och det, jag kan inte förklara det. Det kommer tillbaka glädjen. Liksom. Och att uppleva det är... Det är jag så tacksam för. Så det... Så man kan lika bra skratt. Varför inte? Someday we will understand.